Femmans första avdelning och där har startbilen släppt iväg fältet. Nummer 3 Järbas Tour de France öppnar bra men inte ensam om. Här kommer också nummer 4 Sundbys Gidde i banan. Nummer 5 vill Lövgården Sabon lika så. Liksom 7 vid Roga Boko 8 Lemon Solo. Men också Svanstedt i täten med nummer 4 Sundbys Gidde. Och han lär näppeligen ge från sig täten frivilligt. Nej, det tror jag inte. Jag tror att han är sugen på att köra till ledningen nu när han har kommit dit. Vi får se nu blir den utmanad här men det tror jag att han kör i spets. Vi har en skreva som är på utsidan med nummer 7 vid Roga Boko men det är fortfarande 4 Sundbys Gidde som leder. 3 Järbas Tour de France följer i rygg på ledaren och 2 Nice Dancer är sedan som 3 på innerspår. Lövgården och Sabon nummer 5 finns i andra utvändigt när vi kommer till 500 meter på 14,0. Ja, det blev en ganska snabb öppning här för att du tänker det högst 120 000 här och nu kommer en attack från kön, ganska tidig attack. Nummer 6 Wildfire är det som kommer ut i tredje spår. Han har kommit fram utvändigt om ledaren här. Det är lite mindre än 1500 meter kvar. Men Sundbys Gidde leder allt igen. 6 Wildfire alltså på utsidan. 7 i Doka Boko. 2 i andra spår. Ryggledare för nummer 3 Järbas Tour de France. 3 invändigt nummer 2 Nice Dancer. Tredje utvändigt nummer 5 Lövgårdens Sabon. Som i sin tur följs av nummer 9 Love Heart. Där vi sedan i andra spår nummer 10 Columbus Harmonia. Som i sin tur följs av nummer 11 Runbon. Lennart Forsgren som är sist i andra spår. Nu kommer till varvet på en 17,1 och då har i alla fall Åke Svanstedt fått sänka farten lite grann. Ja, det går, just nu går det väldigt långsamt i loppet och förmodligen kommer långsamt även runt svängen här nu. Sen kommer det full körning sista 700 meterna. Fjärde invändigt har vi nummer 12 Extreme Spaces på inne nummer 8 Lemon Solo. Nu är 10 Columbus Harmonia på gång liksom nummer 11 Runbon. Det var möjligt att Lennart Forsgren stött ut stenhjul så att han blev tvungen att avancera redan nu. Ja, Forsgren har ju en häst då i nummer 11 Runbon som är segern häst som passar Forsgren för att sitta och påminna honom hela tiden. Och som gick så långsamt så vill han lite fart på tillställningen och då stöttar han ut stenhjulet. Går bra båda de här två hästarna. 10 Columbus Harmonia först ut i tredje spår har gått en rejäl långsida. Är nu i kontakt med tätduon där bakom nummer 11 Runbon också går bra ut i tredje spår. Men det är fortfarande nummer 4 Sundbys Gidde som leder. 6 Wildfire gör det bra på utsidan. Nummer 10 Columbus Harmonia finns ute i tredje spår. 2 i andra spår instängt läge. Nummer 7 Vidoka Boko. 2 i tredje spår nummer 11 Runbon där Lennart Forsgren jobbar för att få upp hästen riktigt ordentligt på bettet när det är upploppsdag. Så det är väl fortfarande inte avgjort. Nej, det är nummer 7 där Vidoka Boko ser ut och sitter fast med krafter kvar i andra på utvändning. Nu kommer Forsgren längst ut på banan för att se för biten någonting. 4 Sundbys Gidde, 6 Wildfire försöker 7 vid Roga Boko kommer mellan nästan och Wildfire bryter ut och 11 Runbon kommer ännu längre ut liksom nummer 9 Lavort. Många hästar med chanser. Det är kort bit kvar till mållinjen. 5-6 hästar i bredd och först i mållinjen. Ja, du. Var det Svanstedt som höll under? Det var väldigt